I den här övningen ser vi en utfallsgång framåt. Gå med stora och djupa kliv. Gör ett markerat utfallssteg och sätt ner foten mjukt i marken. Med en kontrollerad fotisättning. Gå från sida till sida. Om du orkar och har balans kan du även gå upp på tå under enbensståendet.